Det är många nu som inser att det håller på att bli höst och klagar och har sig. Och faktum är att jag såg några löv falla idag och insåg att yes, det blir ljusare. Klagar rätt många på mörker och fallande mod. Jag tror deras hjärnor är trånga. Det här är min tankemetod. Först faller ju löven och banar mer plats för allt ljus som vill ner. Sen tänder vi lampor och granar och lyser upp skyn mer och mer. Och knappt har vi ljus på verandan, så faller ju snön vit och kär. Och innan vi hunnit dra andan, så smalt den och våren är här.